Du gör två mål i matchen, vad säger du om dem? Första målet börjar med att jag bränner ett ganska bra läge. Sen vinner Oliver upp andra bollen. Och så slår han ut den till mig på högerkanten, så hänger jag dit den. Sen andra målet får vi ett ganska bra uppspel upp på Karlentur, så vi är en 2-1. Och så slår han över den och så slår jag in den. Hur känns det att spela idag? Det var kul faktiskt, det var riktigt kul. En final med relativt mycket publik mot Finland, det var riktigt kul att spela. Hur var det att spela i det femma? Det var bra, det har varit bra hela helgen. Samt i finkampen, det har gått bra. Det var kul. Och hur skönt var det att vinna mot Finland? Det var riktigt skönt. Jag har tre mot dem nu, så det var skönt. Du gör din debut idag, var du nervöst? Nej, jag var nervös när jag fick reda på beslutet, men när man kom in på plan så försvann det fort. Hur känner du sig att spela? Nej, väldigt roligt. Fick jättebra hjälp på boysen, så det är bara kul att köra. Vad säger du om matchen i stort? Nej, det är vi som leder matchen. Vi som har mest avslut, vi skapar mest lägen. Så jag tycker det är rättvist att vi vinner idag.